varmt välkomna ska ni vara till frågetävlingen Vem vet bäst? På dagens tema, Harry Potter. Dagens längst ut har vi familjeduon Anton och Emil Svensson. Emil är en förgrimmad unge och en missförstådd träkonstnär. Medan hans far Anton är en patriarkal stolbunde med en förkärlek för någorlunda negativ förstärkning. I lag två så har vi Tengil och Katla. Från Törnrosdalen i Nangijala. Tengil är en djurrättsaktivist, hobbytyrann och har myntat uttrycket all makt åt Tengil. Katla är en drake. Och i tredje laget har vi Pippi Långstrump och Lilla Gubben från Villa Villetulla. Pippi-Lotta, Victualia, Rundgardina, Krusmynta, Efraims dotter, är trots sin ringa ålder ekonomiskt oberoende och världens starkaste flicka. Och som ni ser är Lilla Gubben en frukt som inte finns. Första frågan då, Anton och Emil. Hur kommer man in i Gryffindors sällskapsrum? Jag kan. Man trycker på spiken och säger Killvippen! Nej, det är tyvärr fel. Man går fram till en tjocka damens porträtt och säger ett lösenord. Tengil och Katla, vilket djur är bäst lämpat för att skicka brev? Du är fan patetisk. Vi kör på duvor istället. Nej, det är fel. Svaret är tyvärr ugglor. Fråga 3, Pippi och Lilla Gubben. Hur krockade den flygande bilen? Ja, det är ganska enkelt. Den krockade inte, utan det tog slut på Konrads glaslister och jag körde rätt ner i vattnet. Och det är också fel. Den flygande bilen krockade i det piskande pilträdet. Anton och Emil, vart hamnar man om man bryter mot reglerna? I snickerboa! Emil! Som Anton mycket väl förstod var det fel. Det är nämligen i Askaban man hamnar. Tänker du Katla, vad heter varelserna som flyger omkring och suger livsglädje med folk? Ja, det är ju vildvittrorna. Nej. Det är dementorerna. Pippi och Lilla Gruppen, vad heter drycken som gör att allt man går som man vill? Vi kan inte riktigt svara på den här frågan. Får man ringa en vän? Ja, man får ringa en vän. Då vill jag ringa till Karlsson på taket. Då ringer vi Karlsson på taket. Ja, hallå Karlsson. Ja, jag har en fråga här. Du hörde den kanske, du ska kolla på tv. Ja, okej. Ja, bra. Karlsson säger att det är kuklig på kvällssidan. Det är tyvärr också fel svar. Svaret är Felix Felicis. Och det här var ju olidligt spännande. Alla lagen står lika med 0 poäng. Då har vi en utslagsfråga. Vem har skrivit Harry Potter-böckerna? Fuck this shit!